Ja, Adam Enneving, vi sitter här på Stråker. Vi har Indoor Group Team här. Du är med i den gruppen. Hur har det känts här i början? Det känns jättebra. Det är ihop med tre killar jag är väldigt bekväm med. De är dels duktiga golfare och även väldigt härliga individer. Så nej, det känns jättebra. Sen är det väldigt kul att ha just Indoor Golf Groups logga på sig. Det känns som en bra organisation vi. Om man vill lära känna dig, var kommer du ifrån och vad har du för bakgrund? Jag kommer från Göteborg, från Chalmers golfklubb. Varit där hela mitt liv. Spelat lite i landslag, spelat lite i USA. Men har gjort en lite annan resa de senaste åren i och med att jag var ett caddy på Europatouren åt Marcus Kinhult. Vilket hjälpte mig, min satsning, väldigt mycket. Hur menar du då att det hjälpte dig? Det var en väldigt bra mentor att ha, Marcus, just. Han är väldigt ordentlig och väldigt strukturerad och även väldigt smart på golfbanan. Det var kul att få lära sig allt han kunde, eller det mesta av det han kunde i alla fall, på första hand. Sådär. Var det svårt för dig att lägga din egen golf åt sidan lite grann just när du gick caddy åt Marcus, eller såg det som en skola, eller hur tänkte du då just i din karriär? Just då i min karriär så var det ganska kämpigt på banan. Så det var väl ungefär som ett sabbatsår jag tog, eller ett och ett halvt. Så jag lyckades distansera mig från golfen, från min egna golf då, inte från golfen i sig. Men det passade jättebra och det var bara kul så länge det var. Om man tittar på din bakgrund och även där, duktig amatör, kom ut och blev proffs då och vi sitter här nu. Hur ser du på din, om man kallar det resa då, från du var liten grabb när du sprang på golfbanan? Kunde du tro att du kunde bli så här pass duktig och vad ser du framåt? Vad drömmer du om? Jag drömmer om att få vinna på Europatouren som spelare också då. Men ja, jag kunde tro då att jag skulle bli duktig på golf. Jag hade väl vissa tvivel innan jag började gå caddy om jag skulle någonsin klättra igen. För att det var väldigt kämpigt då. Men jag är tillbaka i pojkdrömmen nu, vilket känns riktigt bra. Hur upplever du skillnaden då? Vi pratade med den andra Adam i den här gruppen. Mm. Just att ta steget då mellan att vara amatör till proffs. Hur upplever du det här steget? Väldigt, väldigt kul är det. För att Nu spelar jag på Nordiska ligan främst och där väljer man väldigt mycket vilka man umgås med och vilka man bor med och reser med och sådär. Innan har det ju alltid varit lite, man har mer hamnat i grupper. Här har man verkligen lyckats välja ut vilka man vill umgås med och det gör en väldigt, väldigt stor skillnad tycker jag. Så det är främst roligt på den fronten. Sen är det klart mycket mer ansvar, men i och med att man blir äldre så känns det bara naturligt. Om man kollar då, hur ser en vanlig träningsdag ut för dig? Det brukar vara egentligen få in alla delar av spelet. Men, är du morgonpigg? Ganska. Det är en fördel? Ja, det är en fördel. Det är mycket spel på banan för min del. Speciellt nu under sommarhalvåret. Hur har vintern varit då med indoor? Har du varit inne och bankat mycket boll in i Trackman och i studiosarna? Absolut, så bra koll på wedge-distanser i år. Om man tittar just då på Trackman, det finns ju i anläggningarna runt om i Sverige då, på indoor. Vad har varit nyckeln där tycker du då? Vad är det du tar med dig från just dina sektioner när du tränar inomhus? Det är väldigt mycket distanser för min del tycker jag. Att man får direkt feedback på hur långt bollen flyger med de bollarna man spelar på banan också. Så det är det största för min del. Sen så är det självklart roligt att spela banor och så vidare och det gör jag också för att få in någonting annat i träningen. Men det är främst slaglängder. När du var ute på touren som caddy, vad är de viktigaste delarna om du kan knyta ihop någonting vad du fick med dig därifrån? Vad är det du ser de bästa i Europa gör jämfört mot dina kollegor just nu då, på den nivån där nu? Ja, det är främst en sak de inte gör. De letar aldrig boll. De slår väldigt, väldigt rakt. Och på så sätt då så ger de sig möjlighet att hela tiden. De blir bättre på allting. När de istället kan slå bollen från fairway blir de bättre på wedgear och järn och så vidare. Men de letar aldrig boll och
Det är en väldigt, väldigt viktig sak att kunna. Om man tittar då på golfare eller idrottsmän och kvinnor, har du haft någon någon förebild inom just idrott? Ja, alltså det har varit extremt många förebilder och det har egentligen varit de som spelat på Europatouren främst. Så de har varit så pass nära som man nästan kunnat ta på dem hela tiden. Och där har ju du varit med och sett upp till ditt namn flera gånger. Så det har varit mycket herrar på Europatouren som man har sett upp till. Framöver, hur ser det ut för dig kommande 5 åren? Vad har du för plan? Ta mig ut i Europa och försöka vinna på Europatouren. Har ingen tidsgräns, utan jag vet att motivationen kommer orka. Det kommer finnas kvar i många år. Sen så är det en fråga om pengar och om det blir familj och så vidare framöver. Hur tufft tycker du det är på den nivån där nu, att få ihop helheten med just den ekonomiska biten? Ja, den ekonomiska biten är definitivt det svåraste. Är det. Men det blir vad man gör det till också. Lägger man ner mycket energi på sponsorer och så vidare så går det att lösa. Men om man bara ska flita sig på klubborna så behöver man spela väldigt, väldigt bra. Vilket såklart går också, men det är inte lika säkert. Ditt spel, vad är dina styrkor? Ända sedan jag var med Marcus då, så har väl spelstrategi blivit någonting jag har blivit duktig på. Då. Det är ju svårt att mäta, men jag tror jag gör det enklare för mig nu än någonsin innan. Lärde du mycket just av att titta på andra då? Mm, det gjorde jag. Eller framförallt titta på Marcus, eller lyssna på Marcus. Det var väldigt viktigt. Om man kollar bara titta lite bara längre fram den här säsongen då, vart kommer du hålla hus det här året? Främst på Nordiska ligan. Men nu har vi precis spelat 2 och har en challenge-tävling kvar att spela, minst. Så förhoppningsvis så går det tillräckligt bra på de här challenge-tävlingarna så man kan spela vidare där. Alternativt får man fokusera på svenska säsongen. Då önskar vi ett stort lycka till det här Tack året och framöver. Tack så mycket. Tack.